bara spring, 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 ja, men skjut dem! Åh, hur svårt ska det vara att skjuta? Patrik, Sara har berättat för mig att du gillat alla hennes gamla bilder på Instagram. Så vad menar du med detta? Vill du ha henne istället eller? Nej men alltså, det var bara, jag tyckte bilderna var fina, det var inte så mycket mer med det. Nej men du vet vad jag tycker om sånt här och ändå ska du göra det. Ja, minns du det roliga klippet från Family Guy igår? Ursäkta? Tycker du det här är roligt? Nej, nej förlåt. Nej förlåt, jag vet inte varför jag skrattade. Se mig i ögonen och säg förlåt så vet jag att du verkligen menar detta. Eller scenen med Brian och Stewie.